Som jag sa tidigare så har det alltså skett ytterligare ett vd-avhopp får man säga, i alla fall i det här fallet då. För Atlas Copcos vd har begärt att få sluta, och vi har med oss också Anders Hägerstrand, reporter på Dagens Industri. Hej Anders! Hej! Hur ska man tolka den här nyheten? Ja, det är ju, att Brunnerleten slutar, det är ju absolut ingen överraskning. Det är ju, han är ju Stockholms, kanske en av de absolut bästa vd:arna vi har på Stockholmsbörsen under det senaste decenniet. Man fyllde 60 år i fjol, och vi har ju i Dagens Industri flera gånger också pekat ut då Mats Ramström som nu tar över då som vd för Atlas Copco som den givna favoriten. Han är ju fört affärsområde industriteknik i Atlas Copco från klarhet till klarhet. Och det som gjorde att man förstod att det skulle bli han också, för han var den lysande stjärnan under Ronny Leten, där var ju att de har en så lång tradition i Atlas Copco av att framgångsrik tradition av att rekrytera internt. Mm. Man delar också upp bolaget i två delar. Ja, och det är ju väl en... för mig är det mer överraskande, åtminstone. Men det känns som att det är en tradition inom Wallenberg-sfären att göra de här avknoppningarna. Och, ja, men det känns ju... tack vare att Ronny Leten har varit så framgångsrik och byggt upp nya affärer inom Atlas Copco, så känns det ganska naturligt att göra som de gör, om jag förstår det rätt här nu. Spinna av gruvverksamheten, att det blir mer ett renodlat bolag då, eget bolag, och så resten med kompressor, teknik och så vidare i resten. Så det är bra att det inte blir för stora kolosser, utan att entreprenörskapen hålls kvar i de här olika delarna. Så det är spontant ett smart drag som jag tror att aktiemarknaden kommer att uppskatta. Men så ser du någonting i de här beskeden som har kommit här nu på morgonen då, som du känner viss oro över, eller? Du låter positiv. Ja, jag har svårt att säga något. Alltså, självfallet, alltså, om man vill säga någonting, alltså, i alla drömvärld skulle, med tanke på vad Ronny Leten levererar under sina 10 år ungefär som vd för Atlas Copco, så skulle man nästan helst sett att han har varit kvar och fortsatt leverera på den här nivån i några år till. Men man hade ju på känn att han skulle sluta, det har pratat så mycket om det. Även om det alltid kommer som en överraskning när vi kommer, så visste man gärna sett att han har varit kvar. Men, och sen tycker jag, nästa viktiga fråga idag, vem tar över chefskapet på den här nya gruvbolaget då? För man kan ju tänka sig att Mats Ramström kommer bli chef för Atlas Copco, men den avknoppningen då som sker, det är hon nya, nu får ni börja med ursäkt om jag säger fel namn, men Helena Hedbom som nyligen blev utsett till chef för affärsområde gruvor. Är det hon som blir ny börs-vd för den nya delen av Atlas Copco eller inte? Det är en viktig fråga. En annan fråga är också, vad tar Ronny Leten för ansvar i det här? Alltså, Ronny Leten är ju inte är ju belgare eller holländare och det är jätteviktigt att för Sverige att han skulle kunna fortsätta knytas till Wallenbergsfären. Nu är han ordförande för Electrolux, så skulle det vara bra om man får flera styrelseuppdrag här nu när han lämnar Atlas. Mm. Men tror att det är det som kommer hända? Eller vad tror du det kommer hända? Ja, men det känns ju som att han borde ta något styrelseuppdrag till Wallenbergsfären när han har Electrolux. Men det är ganska svårt att säga om, men det ska vara bra om han gjorde det, med tanke på hur mycket värde han har skapat för att det ska gå saker.